Biblioteket du står framför består av två delar. En ursprunglig del från 1973 som klarade sig vid den stora branden 1996 och den stora glasade hallen som invigdes i mars 2000. Linköpings huvudbibliotek hade förut en vän mot Gymnastikhuset. Efter den förödande branden bestämde man sig för att förlägga tre mot Östgötagatan och kallade huset Vända sida. Vissa protester framfördes mot att man skulle vara tvungen att gå runt huset när man kom från staden. Men nu har det blivit helt naturligt att promenera ut med fasaden genom parken. Det här har blivit en mycket omtyckt byggnad. Dess öppna yta på 13 000 kvadratmeter med en vacker utsikt mot Kungsträdgården, slottet och domkyrkan bidrar till det. Arkitekt Johan Nyrén ritade vårt nya bibliotek. Och Han fick då ta hänsyn till den gamla kontorsdelen som hade klarat branden. Den delen ser det ut med Hunderbergsgatan. Husets stora platta tak har planterats med sedumväxter som lever på regnvatten. Ser man taket uppifrån ser det ut som en äng eller en stor vatt. Stiftsbiblioteket har väldigt gamla anor och stora handskriftssamlingar som mirakulöst klarade branden tack vare att branddörren till källarmagasinet var stängd. Samtliga handskrifter fick rengöras från sot, men inget förstördes. Endast den handskrivna bibliotekskatalogen brann upp. Även kuriositetskabinettet som fanns i ett rum ovanför den gamla entrén klarade sig tydligt nog. Länsmuseets konservatorer gjorde en heroisk insats och räddade sotiga och vattenskadade föremålen som nu är i ett vackert rum på nedervåningen i biblioteket. Man gjorde även en påkostad bok där man beskrev arbetet med att rädda alla föremål. Huset innehåller inte bara bibliotek utan också stadsarkiv, galleri och café. Vi lämnar biblioteket och ser på den stora byggnad bredvid, nämligen Länsstyrelsen.